Idag är dagen. Jag ska lasa bort mina ögonbryn och jag är så taggad. Jag ska äntligen ta bort den här hemska ögonbrynstatueringen. Jag kan prata mer om det sen. Men nu sticker vi och fixar de här. Alltså jag blev typ dyngsur nu på vägen hem. Även fast jag ändå så här åkte buss typ större delar av vägen. Så ja, det snöade lite. Ni ska få se. Kolla, så stora tussar. Nu har det ändå lugnat ner sig. Men ja, vi kanske ska prata om elefanten i rummet. Mitt ansikte. Storytime. Mina ögonbryn. Yay! Jag gjorde microblading, ögonbrynstatuering, vad man nu vill kalla det, för 3 eller 4 år sedan. Jag tyckte det var en väldigt bra idé eftersom under den perioden så typ sminkade jag mig aldrig. Och då tänkte jag att då är det nice att bara ha ögonbrynen på plats. Jag ser lite mer fixad ut till vardags liksom. Att göra den där jävla tatueringen, alltså det är fan det sämsta beslutet jag har tagit i hela mitt liv. Alltså det var verkligen så jätte dumt. Jag ångrar det jättemycket. Jag ångrar verkligen att jag la så mycket pengar på det för att det var väldigt dyrt också. Jag har aldrig någonsin varit nöjd med den tatueringen. Alltså den har sett dålig ut sedan jag gjorde den. Alltså typ så här, det känns inte som att jag kanske hade så här normal läkningsprocess. För att alltså när mina ögonbryn läkte så typ ramlade tatueringen av. När den var så här nygjord så var det ju liksom så här hårstrån och det såg ut som ett naturligt bryn liksom. Men det var precis när de var gjord. Sen när hela processen, alltså när läkningsprocessen hade hänt så ramlade det av och sen så blev det liksom bara typ, alltså de där strecken fanns inte mer utan det bara såg ut som en mörk skugga. Det ville jag absolut inte ha utan jag ville ju att det skulle se ut som ett riktigt bryn med hår. Formen var jätteful och det har alltid sett fläckigt ut och aldrig sett bra ut, det har verkligen inte det. Och jag har velat alltså lasra bort skitet hur länge som helst, men jag liksom inte tagit tag i det, helt enkelt. Och jag hade ändå ganska mycket kvar, alltså det hade ju helt klart såhär fadat mycket tatueringen som jag hade där. Och då hade fadat till en sån här grå färg, vilket så här har fått mina ögonbryn att se jättefläckiga ut när jag har hår. Nu precis innan jag gjort det och på förebilderna så har jag ju rakat av ögonbrynen och det gjorde jag för att jag ville se hur tatueringen såg ut. Den gjorde liksom att när jag fyller i ögonbrynen och sånt här, jag kan inte fylla i formen jag vill ha. Jag måste fylla i en jätteful form som jag inte tycker om. Som jag inte tycker ser bra ut på mig. Och det ser alltid fläckigt ut eftersom där är mörk skugga. Och jag gjorde den här lasern på BA Studio. Och jag hittade det här stället genom att söka på Instagram så här laser ögonbrynsborttagning typ Helsingborg. För att jag ville hitta ett ställe här. Och så hittade jag deras Instagram och kollade på för- och efterbilder och sånt och det såg bra ut så det var därför jag valde att boka där. Det kostade 700 kronor, gick jättesnabbt, gjorde ont, det gjorde det. Det kändes som hon stod med ett såhär gummiband och liksom slog det på min hud. Och ja, det gjorde ont men det gjorde absolut mer ont att göra själva microbladingen. För det var alltså olidligt. Och nu ser de ut så här. Jag ser ju helt jävla förstörd ut. När de precis var gjorda så alltså var allting borta. Jag bara shit, allt är borta. Och blev så glad. Men hon bara, det kan komma tillbaks lite. Alltså när de har läkt att det fortfarande är kvar liksom. Så jag kanske behöver göra en andra gång. Men jag hoppas inte det. Alltså så här, jag har inget problem med att det är lite kvar. Det är bara att jag inte vill att det är så starkt som det är nu. Så jag hoppas att det räcker med denna gången. Men annars så får jag väl bara göra en till gång. Jag skulle inte ha vatten på ögonbrynen på 24 timmar. Inget smink och sånt här på 48 timmar. Sen så var det fritt fram. Jag hade ju rakat av
mina ögonbryn innan. Jag skulle nog säga att gör inte det. För att det känns som att lättare blir alltså sår. Eftersom ni vet när man har rakat sig. Om man till exempel typ skulle använda typ aktiv hudvård eller sånt här, så känner man ju det. Det går liksom ner i hårsäcken. Och det känns typ som att det händer med lasern också. Nu är inte jag expert, så jag vet inte om det är så här. Det här är bara en killgissning att det händer. Men jag tror att det är lite den effekten man får om man har rakat sig ganska nyligen här. Men ja, det är det som har blivit gjort. Jag tänker att det är säkert någon där ute som har gått igenom samma och också intresserad av laser. Jag vet att jag såg att Sandra Lindahl också hade gjort laser för inte så länge sedan. Det var lite då jag bara, jag måste fan också göra det. Alltså jag känner verkligen så här. Det borde fan vara någon sån här lag på att man inte får lov att göra typ kosmetiska procedurer innan man är 25 typ. Alltså nu känner jag så här. Jag hade aldrig fixat ögonbrynen. Alltså jag hade aldrig gjort det. Alltså jag bara tänker hur mycket dumt jag hade gjort om jag hade fått chansen när jag var liksom så här 18-19. För jag vet att när jag fixade mina läppar första gången då, och jag är så glad för det här, för jag gick till en sjuksköterska och jag var liksom så här, för att jag hade sett massa andra som gjorde massa ingrepp med att man typ la fillers i pannan och sånt, för att jag tyckte jag hade rynkor. Och jag hade rynkor, men det var för att jag inte använde bra hudvård. Jag har mindre rynkor nu som 25 än vad jag hade när jag var liksom 17-18. Och jag sa till henne att jag ville göra det för att jag hade rynkor i pannan och sånt. Och hon var liksom så här, hon bara nej, det ska vi absolut inte göra på dig. Du är väldigt ung. Det kommer bara se dåligt ut. Det kommer lägga sig som korvar i ansiktet och det kommer se skit ut. Och jag är så glad över att hon sa så. För om jag hade gått till någon annan som liksom bara ville tjäna pengar, så hade de ju gjort det. Och inte brytt sig om hur det skulle se ut senare. Och jag hade sett för jävlig ut i ansiktet nu. Alltså jag är så glad att jag inte har gjort något sånt. För att jag ville göra hur mycket som helst. Jag ville fylla i pannan, jag ville fylla här i kindbenen, jag ville fylla i hakan. Jag ser på folk nu som har gjort detta och de ser för jävligt ut. Alltså de är så uppsvullna i ansiktet. Det har flyttat sig helt konstigt. Det ser jätteskumt ut. Och det här med att fillers skulle gå ut efter vissa antal år, det är fan inte sant. Jag har inte gjort mina läppar på 3 år nu och jag har fortfarande fillers i läpparna liksom. Typ lika mycket som när jag precis fyllde dem. Men jag känner verkligen, alltså det borde fan så här. Innan 25 borde man inte få lov att göra någonting. För alltså när man är 18, man är inte i sitt sinnesfulla bruk, om man säger så. Man är dum i huvudet. Men jag är glad i alla fall att jag inte har lyckats göra mer till mitt ansikte. Eller någon annan kroppsdel. För det skulle jag aldrig någonsin få för mig att göra idag. Det enda jag så här känner att jag hade gjort igen, det är att fylla läpparna. Typ om några år. Så att de inte ser typ lika rynkiga ut. Det är fan det enda. Inget annat. Vet inte riktigt hur jag kom in på det när jag pratade om mina ögonbryn, men skitsamma. Alltså jag fick ett samtal nu när jag var iväg för att göra en lång historia kort. Min vårdcentral har fuckat upp lite, förstört lite för mig. genom att de inte skickade något remissvar. Och jag är så trött på att vården inte gör vad de ska och glömmer saker och inte gör saker. För det här är inte att läkaren har glömt, utan hon sa till mig att hon visste inte om hon skulle skicka ett svar eller inte. Alltså det är inte att hon har glömt det, hon har aktivt valt att inte göra det. Och jag är så trött på det nu och jag har blivit behandlad så dålig innan och borde ha anmält de grejerna också, men orkade inte. Och nu kände jag bara, alltså den här grejen kommer jag använda, för jag är så trött på att jag blev bemött på det sättet, men jag vill heller inte att någon annan ska genomgå det. Så jag kontaktade vårdcentralen, för det stod på deras hemsida att man skulle kontakta dem först. Fick väldigt dåligt bemötande tyckte jag, och jag trodde typ att de skulle ha så här att man typ kunde få något formulär där man kunde fylla i, så att liksom alla datum blev rätt och att allting blir rätt. Och jag tycker det är lättare när man får skriva ner det, för att då kan jag läsa igenom det så jag verkligen har fått med alla punkter och sånt här. Nej, det kunde man absolut inte göra. Chefen på vårdcentralen skulle ringa mig och så skulle vi ta ett samtal. Och jag liksom bara, varför det? Alltså, det är mycket svårare att ta det i ett telefonsamtal. Men det var tydligen det enda sättet att kunna gå vidare med detta. Så
Den chefen för vårdcentralen ringde mig nu när jag var iväg. Och jag sa det att jag kan inte prata nu, men hon kan ringa mig senare. Så hon skulle ringa mig vid 1:00. Men jag måste bara äta lunch först. Ja, jag var ju hos er för en månad sedan ungefär. Och då sa hon det att hon hade inte skickat något svar på remissen, för hon visste inte om hon skulle göra det eller inte. Och jag påpekade ju att jag tyckte det var lite konstigt, för det känns väl ganska självklart att man ska svara på remissen. Så jävla stelt. Alltså, lämna kritik till någon som inte har gjort något. För det är liksom inte chefen på vårdcentralen som inte har valt att skicka en remiss, utan det är läkaren där. Så det blir helt så här stelt att liksom så här prata om. Ja. Ja, vi får se vad som händer. Alltså det känns bara så jävla, alltså inte lönt att göra sånt här. För det känns bara som att det här kommer inte leda någonstans. För hon bara, ja, jag får prata med läkaren om vad som har hänt. Men alltså liksom så här, självklart så kommer hon ju inte tycka att hon har gjort någonting fel. Och inte för att vara den som är den, men alltså av typ alla läkare jag har träffat så har de den här mentaliteten att de vet bäst, de kan inte göra fel. Och det känns liksom inte som att en person som är på det sättet tar åt sig när någon annan påpekar att de kanske har gjort någonting fel. För att de kommer bara ta det som typ direkt kritik mot dem, hur de är som människor, och inte försöka se det som det stora hela, att man kanske har gjort något fel och att det påverkar en annan människa. Så det känns bara så jävla idiotiskt. Men jag kände bara att nu behöver jag göra det, för att nu har såna här saker hänt så jävla ofta. Och det är liksom, någonting får man ju försöka göra, men det känns också så jävla onödigt, för att det känns inte som att något, det kommer inte leda till någonting. Det är verkligen så det känns. Ja, oh, skitsamma. Vi får se. Ja. Ja. Oh. Oh, när jag tittar på mig själv. Det ser hemskt ut. Jag har 2 röda ögonbryn. Vackert. Nu blir jag så förvirrad. Jag bara, vad fan har jag köpt? Jag har beställt lite från Apohem, lite CeraVe-produkter. Den här CeraVe Moisturizing Lotion, den här använder jag till mitt ansikte. Den här håller ju i 2000 år. Det här är nog typ den billigaste så här ansiktskrämen man kan hitta. Jag tycker om den här, och särskilt på sommaren, för att den är lite, alltså den är inte så, den känns typ inte så fet, så att den går in i huden ganska snabbt. Och det tycker jag om under sommaren, eftersom min hud är lite fetare då. Ska jag ens filma någonting när jag ser ut så här? Jag kan inte ta mig själv seriöst. Sen så köpte jag en CeraVe SA Smoothing Cleanser. Den här har jag inte använt på ett tag, och eftersom jag inte har gjort det så har jag fått fullt med knottror på mina armar som jag hatar. Så jag kände att det var dags att börja med det här igen, för jag vill inte se ut så på mina armar. Den här har jag faktiskt inte testat. Detta är CeraVes SA Smoothing Cream. Men jag har hört Anna säga att de får jättefint resultat när de liksom kombinerar de här produkterna. Så jag ville köra på krämen också. Så först cleansern i duschen, låta sitta en stund, skölja av. Sen när jag kommer ut, smörja med krämen. Det har ju liksom varit vinter nu och så. Och jag har typ alltid på mig så här tjocktröjor och långärmade tröjor och sånt på vintern, eftersom jag fryser väldigt mycket. Så då har jag liksom inte orkat hålla på och typ så här bry mig om huden på mina armar så mycket, för de typ, alltså jag ser inte ens det själv. Men nu när vi börjar gå mot varmare väder så liksom ser jag ju mina armar mer och mer. Och jag känner också att inför när vi gifter oss så vill jag heller inte ha massa utslag på mina armar liksom. Så jag får börja i god tid inför det. Så att det är borta.
så att jag är exfolierad och fin på mina armar. Men jag kommer länka alla produkterna nere i beskrivningen. Jag gillar verkligen CeraVe. De har väldigt mycket bra produkter som funkar bra för min hud. Och förresten, kolla så fina ljuslyktor jag fick av mina föräldrar. Jag har velat ha sådana här aslänge. Ser man snälla så utan klös. Du får inte klösa i soffan. Det skiter du klart i. Jag tappade lite bort tiden där. Jag har suttit vid datorn i typ 3 timmar nu. Men jag har hunnit med sjukt mycket så jag är väldigt glad för det. Dock så tappade jag bort tiden här. Så jag har inte påbörjat kvällsmaten än. Jag ska ta och laga lite pasta med det var typ så här tomatbönsås. Jag kan länka receptet som jag tar inspiration från i beskrivningen. Jag har kokat en jävla massa vita bönor. Och så har jag tänkt att jag ska steka det här i massa lök, vitlök, i med lite imat, krydda på lite och servera med pasta. Jag skippade gymmet idag så jag fick gå själv för att, ja. Men jag tänkte göra min hudvård nu och jag tänkte att jag ska dela med mig av hur jag gör när jag har den här situationen. Så jag behöver ju liksom jobba lite omkring det här. Så jag kommer ta min oljerengöring. För jag vill gärna använda den för att jag har ju smält in mig med SPF idag. Så den här delen av ansiktet är det ju lugnt. Sebbe kom hem nu, om ni hör ljud i bakgrunden, han pratar i telefon. Och så använder jag en sån här som är blöt för att ta bort rengöringen. Det var någon jävla shot där. Nej, det var någon annan shot. Hallon shot. Sen tar jag den här rengöringen. Den jag alltid använder liksom. Och jag tvättar. Och så typ försöker ta lite i pannan. Men jag håller mig borta från ögonbrynen liksom. Så ska jag bara skölja av den här delen i masken. För det kan jag göra utan att blöta ner resten. Jag tar en ny sån här. Och tar bort. Så är rengöringen borta. Och det har inte alls blivit blött på ögonbrynen. Alltså i pannan. Så tänker jag att jag bara smörjer in med lotion lite lätt så här. För jag är lite rädd att om jag typ lägger serum och sådana här saker att det typ så här, rinner ner i ögonbrynen. Så bara så här mild lotion. Så. Och så kör jag bara vanlig hudvård i resten av ansiktet. Och jag tänker att jag gör samma sak imorgon. På morgonen så liksom fokuserar jag mest liksom hudvården här och låter bli här. Och sen på kvällen så rengör jag på samma sätt. Och sen dagen efter det kan jag liksom rengöra. Nej fan, nu ska jag ta. Nu tog jag pannan ändå, vad dum jag är. Men på kvällen, på tredje dagen så rengör jag som vanligt liksom. Men är lite försiktigare kanske beroende på hur det liksom ser ut, om jag liksom får skorpor eller så här. Jag tror, alltså det har redan blivit typ lite skorpor här. Så jag antar att det blir skorpor som sen liksom behöver läka. Jag vill så gärna klia det så här. Jag åkte ner ett litet hårstrå här som gjorde att det kliar som fan. Så får vi se hur det liksom läker. Men det är liksom mycket rörare på det här ögonbrynet än det här. Men jag hoppas ändå att det ska gå liksom relativt snabbt.
Det är inte jättekul att se ut så här. Och det ser liksom värre ut på mig för att man verkligen ser alltså rödheten. För om jag hade haft ögonbrynshåren så hade det ju tonat ner dem. Man hade inte tänkt på det lika mycket. Jag ska inte vlogga på några dagar nu för att det här. Vi får se om några dagar när jag kommer tillbaks. Och så uppdaterar jag er hur det ser ut och så här. Men jag tänker att det får vara allt för vloggen. Ni får jättegärna dela med er av era erfarenheter om ni har gjort något liknande. Men annars så får ni ha det så jättebra fram tills vi ses i nästa vlogg. Hejdå!